jag kanske skulle kunna få en dryp utav flaskan. Jag kommer hemma med Frida. Nej, det blir det inte då. Du är så liten och vesen så får du starta kroppar så sätter du något i kön. God dagens fröken Årvall. God dag på er fru Åkesson. Och herr Åkesson är dess med upp. Ursäkta, jag såg han inte där bakom. Jo, jag är som solen brukt jag ger. Jag gömmer mig bakom det stora ovärsmålet. Vad skön menar du med tocket Jonas? Jag har spett hans garn ut och glädmål. Det är snart ska Sigvard Josefsson på Granne Hult komma hem till mig på med. Sigvard, du menar en utav törrfaxinar i Häxbyn? Det lär inte növa glaggrätten ut då. Vadå då? Det är bägge ju inte riktigt någon utav dem. Olav, den här stora väsen, han är ju som en 100-kilos femåring i sig lägen. Och Sigvard, han är ju en träbok hela han. Det där var inte snällt sak för Åkesson. Nej, men det är sanning. Innan har Sigvard ett hjärta utav guld. Olav, han gör så gott han kan. Så gott han kan. Han har inte mer karriärsman så gör sådant i dagens läge. Om jag kommer på att jag får lika bra betalt för halvdagen ja, jag. Ja, ja. Nej, nu har jag inte tid att stå här för jag måste hemåt och sätta på maten. Sigvard Josefsson på Granö Hult. Hund kunde och falle för en token kär. Det kan ju bli något grönne. Ja, gröna ångfrida. Ja, gröna med varför ni kan fly Kristi himmel först och fram och tillbaka hund som helst. Ett år är det en dag och ett år är det en annan dag. Och det han gick en dag och ångar på att han åkte, alltså Jesus. Jaha, men hund ska Sigge klara skiva bort hos hända nu. Nej, nu lyter nog hans kära kusin och rycker in och ställer mig utanför fönstret vid Killingvård och sjunger ena grannar, vad heter det, serenad. Men då gäller det till att hitta något som passar och du kära lille snickerbo passar ju inte alls. Och det är nog lite för fräckt att stå och sjunga, han glider in. Nej, jag får lösa det på något annat sätt. Hej på dig du. Hej Sigge, kom in. Ja, tackar som jul. Du vill inte ta dig på stövlarna. Det var nätt och jämnt jag kände igen dig. Jag har aldrig sett dig i heldress förut. Tycker du om klänningar? Ja då. Ja, jag hade inte någon läppstift förstår du. Jag fick aldrig sminka mig för morsan. Jag bodde hemma hos henne. Och sen hade jag hängt med senare. Och sa alltid, vill du ha röda läppar så kan du alltid blöta läpparna med vatten och sticka in huvudet i fröseboxen. Vill du veta vad hon sa om ögonskugga? Nej, det är frock som det är. Och sen får vi gå vidare för jag har dukat i oss i finrummet, förstår du? Rakt fram och sen till höger. Tyvärr så blir det bara något snabbt emellan för det blir lite hastigt, förstår du? När jag kom hem så fick jag ju se att oxsteken skulle vara 5 timmar i ugnen och jag hade ju bara en kvart på mig innan du kom. Ja, det är inte nöre. Du kan inte ana vad Olof hade slängt ihop hemma. Vi är på Gran och Hult. Ja, ta gärna lite vin hemma så jag går och köper och hämtar maten. Tack så mycket. Vad i hela fria? Är det någon som... Olof, står han och sjunger nedanför för fönstret? Vad får öppna och säga till honom? Ska vi älska varandra? Olof, du där utanför och sjunger en kärlekssång. Du och jag kan inte ha någon kärleksförhållande. Vi är kusiner. Både profeter och gudar kan ha förhållande med sina släktingar. Jag ville börja hjälpa till så att Atlan ska bli trevlig för dig och Måns, han säger. Så hamnar ni två i så kallad rätt stämning. Och så heter jag iväg när jag begynner att tjala med varandra. Jag lövar på hedersordstiga att jag ska inte ens stå och titta på. Vadå, vad är det här för förhastade? Jag har blivit björn på middag. Och inte något annat. Vi ska inte ge dig något annat än att äta mat. Och sen ska jag hem till gården igen. Nu ropar hon på mig från köket. Jag har tvungen till att gå. Stick städa med dig. Jag får ju skämmas för dig. Stick. Genast. Ja, nu är han borta. Då klänger jag över karmen här. Och så. Oj, gick utan att riva ner den innersta blomkruka. Jag är riktigt smidig. Fram med dunken här då ska vi se här. Ja, så dricker jag upp det här flasket i vinet. Så fyller jag på glasa här med det här. Så kom ur hembrännaren i mörsle, det som Sigge skulle slänga dena. Det var alldeles för start, sa han. Ska det bli något fart här så får det jag få rejält lullig. Och så ut genom fönstret. Nu blickar den alltid som är på vattenfaten, men det beror på portionsförpackningar. Ja visst, det står ju 3-4 portioner på förpackningar. Men det blir ju inte mer än höna dret när det väl kommit upp på fatet. Ska vi häva hela glaset på en gång, tycker du? Gör vi det då? Men det är klart, är ni ganska törstiga efter matlockningar? Jag går då. Ja, vi sömnar ju bägge två. Det var ju inte meningen. Sigge hade nog rätt i alla fall. Han sa att det här inga brännjackor var nog i starkaste laget.